Hi, I'm good, how are you? Hi, honey, I'm good, thank you, how are you? Vad kan du säga, I love you in Swedish? Jag älskar dig. Ja, men det är inte så man ger till dem. Jag älskar dig. Ja, det kanske det är. Men han är tillsammans med Marianne, eller vad fan hon heter. My cunt is moist. Hey. Han vill ha ett monogamt förhållande. Mm, nästan skulle. Okej, okay, so the deal holds. You can choose one.